nyårsfest i Råsalen. Brås Basket hade 1452 denna fredagkväll, dagen före nyårsafton. Jonas Larsson, vice coach och klubbchef. Hade du väntat dig så pass mycket folk? För nu har ni slagit igenom publikmässigt. Jag först när jag tänkte att vi skulle spela den här dagen så trodde jag inte det skulle vara bra. Men när jag tänkte på det mer så är det nog bra dag. Dagen innan nyårsafton, man kanske inte gör så mycket och helgen börjar. Och varför inte kunna gå och titta på basket med och börja helgen? Lite succé också efter två halvdassiga matcher i serien så vinner ni över Norrköping med 93-76. Så det var aldrig något snack om saken. Det verkar vara ganska uppåt, publiken har kul. Ja, det är roligt när man sitter där nere och så när vi gör någon dunk eller någon härlig passning eller härlig dribbling. Man ser att publiken spontant ställer sig upp och applåderar. Då blir man ju väldigt, väldigt glad självklart. Och efter två tuffa matcher på bortaplan där vi inte har presterat riktigt bra. Även om det är två svåra matcher så var det väldigt skönt att komma hem och vinna. Och det känns ju extra skönt att kunna bjuda publiken på hemmaplan på bra spel. Det betyder ju mycket. Hur ser du på basket och framtid nu? För att på något sätt så tycker jag det har lossnat den här säsongen. Folk kommer och folk har kul och ni spelar bra. Ja, men det känns ju som att vi tagit ett snäpp framåt, ett snäpp uppåt. Och det är våran målsättning att göra saker och ting lite bättre år för år. Och för att om några år var i bland de topp fyra i Sverige. Och det tror jag vi kan nå. Sen så går det väldigt fort ibland när vi ligger etta i tabellen som vi har gjort vissa stunder i år så ökar ju förväntningen och kraven oerhört fort och helt plötsligt förväntas man att vinna alla matcher och så är det ju inte riktigt utan det tar ändå några år att bygga upp en stabilitet så att vi ligger på den här nivån alltid. Bollen studsar ut ibland och in ibland och den har studsat ut några gånger tycker jag förra åren. I år har den studsat med våran väg. Och det är små marginaler som gör det, men vi har härliga spelare i laget och härligt folk som jobbar runt omkring klubben och det känns som vi har rätt så bra fart framåt. Hur ska ni kunna utveckla detta ekonomiskt? För att det är ju det handlar om. Om man ska ta ett steg till så måste man öka budget och sånt där. Nej, men vi hoppas väl att publiken kan komma så här i fortsättningen och det gör den väl om vi spelar bra. Sen så hoppas vi också att kunna till mötes gå med våra sponsorer på ett bra sätt och hoppas att de trivs när de är här på matcherna och äter vår mat och har trevligt. Och man hoppas ju att det i förlängningen ska göra att vi kan öka sponsorinsatsen att fler är med. Det är fortfarande så att det är ett hårt jobb som ligger bakom och får med många företag men det finns mycket som fattas också. Debut ikväll för Milos Paravinja från Slovenien. Han blev lite blickfavorit. Lång kille, 2,12 lång. Mm. Ja, men han är en fantastisk spelare. Det var en typisk första match idag. Han har inte spelat match på länge. Men han visade ett bra spel. Han hade några härliga passningar. Och han gör de här små detaljerna väldigt, väldigt bra. Som kanske inte den vana åskådaren ser egentligen. Men han är väldigt nyttig för laget. Han har varit med och spelat på högsta nivå i Europa. Han är erfaren med sina 32 år. Och han hjälper till faktiskt väldigt mycket i laget. Och det känns skönt att han är här. Grattis och hoppas på ett gyllene 2012. Tack så mycket och detsamma.